Tja, Magnus Nyman. Och välkomna till en ny vlogg. Just nu håller jag på att gå till busstationen, eller busshållplatsen, för att åka till ett tåg. För att sen åka tåg till Stockholm. Där jag också ska prata inför 1000 pers. Och lite andra grejer. Tjena Max Nyman igen. Och nu är vi egentligen här inne i hotellrummet. Det är ganska snitsigt hotell. TVn var redan på från början, bara för att få så här bättre intryck. Jag tycker det är kul. En arbetsbänk. Och så har vi utsikt över det här. Ja, helt okej. Hej Malin. Nu har vi precis träffat Malin här. Som var snäll nu. Men gud vad liten du är. Hallå. Vi väntar på en taxi som ska ta oss till EA. Big deal. Tja, Max, nu är jag på hotellrummet ganska sent, eller klockan 8 typ. Och ja, jag har hela Iran idag. Så har jag åkt till Stockholm, ätit McDonalds, hälsat på EA och varit inne i det här rummet någorlunda mycket. Så att här ser ni mig. Och imorgon så kommer den stora dagen. Jag tyckte den här dagen idag var ganska stor också. Men imorgon ska det vara ännu större. Imorgon, för er som inte vet, så ska jag stå på scen. Jag ska inte stå ensam, så jag tror inte det. Jag ska stå på scen. Jag ska bara visa bordet. Det är ett ganska fint hotell, man säger själv. I alla fall, jag ska stå på scen och bli intervjuad med Miss Lisabelle och Nelly Berntsson. Så att det kommer bli en häftig upplevelse. Det är typ största grejen jag gjort sedan jag började med YouTube. Vi ska prata inför massa businessmen om hur man lyckas på internet. Så förhoppningsvis ska jag kunna ge ut någonting som ett företag ska kunna nyttja sig av. Nu ska jag ta och kolla på TV och mysa. Det är väldigt tidigt på morgonen. Klockan 8:40. Det är tidigt för mig, jag har köpt mig. I alla fall. Jag ska checka ut. Och sen så ska jag möta upp med Miss Lisabelle, Nelly och Beata. Kolla på scen lite och sen bli intervjuad på scen. Här har vi Nelly Berntsson. Hej. Hej Jimmy. Är du nervös inför detta? Nej, är du? Nej, nah, inte så. Ja. Och här har vi också Miss Lisabelle. Hej. Hej. Är du nervös inför detta? Nej, det är jag inte. Inte? Nej. Det kommer gå helt galant. Ja. Ja, det är bra. Här har vi också Beata som håller. Jag är jättenervös för detta. Ja. Nu ska vi gå in och kolla på scen. Yes. Så kul att ha det här, Marcus. Vad var det där för låt? Nu är inte mikrofonen på. Jo då. Ja. Det är min egna låt. Som jag har haft i ganska många av mina videos. Så jag tänkte att den representerar mig ganska bra. Bra. Du har ju blivit känd för det här som heter Let's Plays. Mm. Kan du berätta? Alltså, vad är det för någonting? Alla har ju olika synpunkter på det. Men enligt min synpunkt så är det alltså att
man sitter och spelar ett spel och du spelar in spelet samtidigt och du har dina egna åsikter och tankar om det. Du, när du sitter och spelar ett spel, då tänker du ju saker om spelet. Så och du tänker högt, kan man säga? Ja, det är som att tänka högt när man sitter och spelar ett spel, va? I princip. Hur började du göra sådana här filmer? Det började med att jag kollade på en engelsk Let's Player om Minecraft, då, en Let's Play Minecraft. Jag blev helt intresserad i spelet direkt och jag kontaktade mina vänner, alla köpte spelet och sen 3 dagar senare efter det då, så sa min kusin att du borde göra en Let's Play. Jag tänkte direkt att vadå, nej, det borde jag inte. Men sen 3 dagar senare efter det igen så hade jag väldigt tråkigt en dag, så att jag satte mig och faktiskt spelade in. Jag tänkte att det kan ju vara kul att kolla vad jag gjorde först liksom själv. Så, fick du någon kommentar då? Ja, efter kanske 3 dagar efter jag la upp min första video då, så fick jag en enda kommentar. Och det stod bara fortsätt, inga stora bokstäver, ingen punkt, inget frågetecken, ingenting liksom. Bara en kommentar fortsätt, så att, då tänkte jag, okej, jag lägger upp 2 videos till då. Så. Och vad hände då? Sen från där så gick det ju bara uppåt. Sen kanske det kom 3 kommentarer på nästa video. Det är ganska snabbt med kommentarerna faktiskt. Det tyckte jag var. Vet du vilka det är som tittar? Enligt Googles Analytics så är det ungefär 13-15-åringar. Mm. Mestadels killar. Mm. Och du pratar ju svenska också. Ja. Så det är mest svenska, va? Ja, självklart. Du har ju skapat en kanal idag som heter Stamsite. Vet de flesta som tittar att det är en svensk kille som heter Marcus som ligger bakom den kanalen? Ja, det vet de. För att jag använder aldrig mitt namn Stamsite när jag väl snackar i videos och grejer. Det är bara min label. Liksom. Så fort jag startar upp Eclipse så är det liksom, tjena, det är Marcus Nyman. Är det viktigt att man är en tydlig person? Ja, det tycker jag. Jag tycker det är mer roligt att lära känna personen som vem det är efter namnet än att bara lägga en bricka på det. Så ja, det tycker jag. Så att det borde även etablerade varumärken tänka på att man ska hitta en karaktär eller en person som kan tala, föra dialogen? Ja, för att är det så att ett företag, om man tänker ett företag har gjort en film. Om det är bara ett företag som har gjort filmen, då tänker man ingenting om det företaget. Man kan tycka att det är bra eller dåligt. Men ifall det är en person som ligger bakom det, då har den personen en hel historia bakom sig. Och den har en personlighet, och det gör att man blir mer intresserad av att lära känna den personen. Mm. Så du gör min bakgrundskolla där också. Om du blir kontaktad av en stor speltillverkare som säger, kan inte du spela vårt spel, vårt nya spel, och så göra en Let's Plays på det? Det har ju hänt att du har blivit kontaktad. Hur ser du på det då? Att du så att säga gör reklam i din kanal? Jag har inget emot av att spela ett spel, göra en Let's Play av ett spel som jag tycker om. Om jag får ett spel och jag inte tycker om spelet, då tänker jag att göra en Let's Play på det. Liksom. Jag vill inte ha något krav att göra en Let's Play på ett spel. Det måste vara något roligt, för annars blir inte Let's Play en rolig. Liksom. Mm. Så det ska vara fritt att göra det i så fall. Jag kommer inte ta liksom, betalt för att göra ett specifikt spel om jag inte gillar spelet. Okej. Kan vi prata lite om pengar? Alltså, jag tror många undrar så här. Vad är det man tjänar på att ha en sån här kanal? Man tjänar på visningar endast. Prenumerantantalet är ju, det kan man räkna lite som garanterade visningar. Så att då kan man veta att 70 000 det är garanterat visningar på ett klipp då. Efter ett tag då, man kan inte räkna med det första dagen. Men det är visningar man tjänar på, det är reklamerna på visningarna endast. Så även om du har 2 prenumeranter och du får 1 miljon visningar, då tjänar du ändå liksom. Mm. Kan du leva på det här? Är det som ett jobb för dig? Det är inte riktigt som ett jobb för mig. Det är mer en hobby. Men jag menar pengamässigt kan du leva på det? Ja. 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 Vad tycker dina fans om att det går bra för dig? För de ser ju också dina trafiksiffror. Är det känsligt det där att du får många visningar? Ja, alltså det är ju vissa som blir, det är alltid självklart att man både får hat och att de är avundsjuka och såna här grejer. Det är oftast ungefär 10% som är antingen hat eller avundsjukhet liksom.
Men de flesta är väldigt, väldigt aktiva och är väldigt glada över det. De tweetar till mig och skriver grattis för så många prenumeranter. Många är väldigt glada för det. Mm. Hur håller du dialogen med dina fans? Eller vad kallar du dem för? Kallar du dem för fans? Eller? Jag gillar inte ordet fans riktigt. Men jag vet inte riktigt vad jag ska kalla dem. Jag har fått olika grejer. Typ stammar och grejer. Ska jag kalla mina liksom, tittare för stammar? Vad gör de? Sitter fast i marken? I alla fall. Så jag gillar inte riktigt att kalla dem fans. Jag brukar alltid, varje gång jag har en tackvideo eller någonting, så tackar jag liksom, tacka er. Jag tackar inte liksom fansen så. Men jag blev faktiskt lite förvånad, för du sa att du kommunicerar mest på Twitter. Ja, jag kommunicerar mest på Twitter när det är privata grejer. Så att, till exempel idag så har jag twittrat ut på Twitter att jag kommer vara här och såna här grejer. Så att om de vill ha mer en insikt över mitt liv, för det är alltid flera som är, det är alltid en liten grupp som är intresserade i själva mitt liv liksom, och personliga grejer. Och mer personliga grejer har jag på Twitter då. Mm. Så då får man följa Twitter om man vill ha mer personliga grejer. Annars är det ju bara videosarna. De är väldigt hängivna dig, dina fans. Ja, det är de. Du har sagt att jag kan inte sluta nu, för att jag kan inte överge dem. Nej, det känns ju så. Man har skapat sitt egna land liksom, och det här är ju våra invånare. Så att liksom, vi kan ju inte bara sjunka det landet så att alla drunknar liksom. Det går inte att göra det nu. Så nu måste du fortsätta. Ja, jag är liksom borgmästaren över de här. Här har vi bevis på att Miss Lisabelle ska få Twitter. Äntligen tillbaka hemma. Och det kommer kännas jävligt gött att faktiskt sova i min egna säng.